Nämligen Linus Edström och Calvin. Men ni har ju den värsta attityden. Helt suveränt. Alltså jag känner som att vi håller på att skriva radiohistoria här. Och Linus, du kallar dig för... För svenska rasister skriver upp lister att de mörker dominerar på person 3. De säger att de inte ens är hälften så bra som er. Alla är lika mycket värda, så sluta upp att tänka. De mörker får såklart plats hos oss svenskar. Svenskar länge, Jimmy Åkesson. Fuck hur du tänker, vi trycker ner dem. Fatta hur det är för dem, lever i sorg utanför en svensk slottsborg. Fick inte komma in för en annan sorts hy. Ni är så äckliga att jag skulle kunna spy. Blä, vad fan är det för en grym värld? De mörka har svårare att landa, men de måste fortsätta vandra. Och en dag ska rasisterna falla. För dem. Oss hur det är, redo för comeback. Men ingen finns där, livet är misär. Fattigdomen tränger igenom i vår atmosfär. Allt blir polisiär, allt de har gevär. Den där allt har blivit svär, det måste förändras. Vi måste jobba tillsammans för att allting ska vända. För någon gång måste det hända, för vi brinner för detta. Men ändå inte, det handlar om kapacitet. Om ingen annan gör det är det ingen annan som vet. Och sen att Sverigedemokraterna gör det sämre, fattar de vad som verkligen händer? SDs i Sverige, vi håller inte i längden. Fatta, förstå vad som blir konsekvensen. Helt jävla bing, bing, bong. Jag har fått en känsla av att hiphop just...